GAS GPX 300. Fan. Bra stånk också. Det är ju det du kommer klippa ut och så kommer det vara med i varenda film. Jag står där idag med en riktigt cool produkt. Jag har med mig GAS GPX 300 som ingår i GPX-serien. Det här är generation nummer 3 av GPX-basen. Vi har en väldigt tydlig uppdatering gentemot föregående alternativ. Det har jobbats extremt mycket med utseende och attityd. Det ser man på en gång. Vi har en kolfiber dustcap med en tryckt logga. Vi har en dubbelsöm som är sydd hela vägen runt konen. Det man kan se när man vrider runt elementet är ju att vi har en aluminiumkorg, en rejäl korg. Vi har riktiga pushterminaler för att enkelt kunna få i en ganska grov kabel. Vi ser på själva terminalen här också att du får i närmare 10 kvadrat direkt i terminalhuset. Magneten är brutal utan dess like. Vi har en trippelstackad 108 ohms magnet. Det här är en riktig bäst. Jag tänkte att jag ska försöka lyfta den. Vi får se hur bra det går. Och det är mycket vikt här. Det är galet mycket vikt. Vi pratar drygt 20 kilo på det här elementet. Det finns alla förutsättningar för att kunna spela riktigt högt. Vi pratar en effekttålighet på 2300 watt RMS. Vi har en peak på lite drygt 4500 watt. Det här elementet kommer med dubbla genomspolar så att man har bra med möjligheter och få till en kombination gentemot ett steg som lämnar bra med effekt. Jätteschysst bas. Jag är jättesugen på att kolla lite på vad vi kan stoppa den här i för låda. Lådrekommendationer för det här elementet har vi både på slutet alternativ och 2 portade alternativ. Det slutna alternativet är på 30 liter med ganska mycket ull i lådan för att få en trevlig, lite mer hi-fi karaktär. Många kanske tycker, ja men hi-fi och det här elementet, men det stämmer faktiskt. Otroligt välljudande element i den typen av låda. Funkar givetvis extremt bra i en portad konstruktion också. En vanlig portad konstruktion med lite dämpmatta, runt 85 liter pratar vi då. Vill man ha en riktig SPL-låda så går vi upp närmare 93-95 liter någonstans. Ingen dämpning i lådan utan vi kör en helt kal låda. Kommer funka galet bra. Den här basen har ett FS-värde på 34,8 Hz så att det finns möjligheter att spela riktigt djupt. Vi har en slaglängd på 20 mm enkel väg. Här har vi en brutal bäst. Jag kan inte se att det kommer bli annat än succé med det här elementet. Jag rekommenderar att man kör en portad låda till den här för att få ut så mycket som möjligt av kvaliteten som erbjuds. Det finns få element i den här prisklassen som har den här konstruktionen och de här kvaliteterna. Jag tycker att ni ska gilla och dela oss. Prenumerera gärna. Har ni minsta fundering så kommentera gärna den här videon. Har ni funderingar kring det här elementet eller produkter ni vill se framöver? Skriv en kort rad. Tills nästa gång så tycker jag att vi tar och bygger några riktigt fräscha baslådor, så hörs vi.